Volvo Cars skruvar på strategin. Framöver så är det lönsamhet som gäller snarare än volym. Och nästa år lanseras den nya bilmodellen EX60. Vi ska träffa vd Håkan Samuelsson för att få svar på hur Volvo ska klara omställningen. Put Volvo back on track. Berätta om er nya strategi. Jag tror hela bilindustrin står för en rätt så stora utmaningar. Jag tycker vi ser 3 stycken. En är ju då hyperkonkurrens från kinesiska nya aktörer. De kommer göra det väldigt obehagligt för alla oss som är i branschen idag. Sen har det här med globalisering som går mot en mer regionaliserad värld. Sen har ju allting med klimatet som inte kommer att gå ifrån oss som en viktig fråga, och jag tror det absolut viktigaste svaret som vi kan göra är ju att elektrifiera bilarna. Så de här 3 områdena måste bilindustrin ha bra svar på om man vill vara kvar i branschen. Och dagens mål var väl egentligen att visa vad vill vi göra för att kunna möta de här kraven. Och bland annat handlar det om att vara mer lönsam, kan man säga. Absolut, för det är ju grunden. Är det inte lönsamt så är det väldigt svårt att investera i nya produkter för att möta det här. Utan vi vill göra då absolut rena elbilar. Det ska vi ha ett fullt program 2030, som vi alltid har sagt. Men vi behöver också lite realistiskt för Kina, USA och kanske även i vissa områden i Europa någon form av övergångslösning. Alltså en elbil som har en reservmotor, om man säger. En sån hybrid behöver vi också. Och då behöver vi utveckla det på ett smart sätt så att det inte bara blir ytterligare investeringar som måste till. Och då kommer in Geely, vi kanske kan samarbeta med dem och få fram dem mycket, mycket billigare. Ja, för det här samarbetet med Geely, det verkar som att ni kanske ännu mer ska dra nytta av dem. På vilket sätt då, tänker du? Ja, till exempel just de här hybridbilarna som vi behöver nu. Alltså förut hade vi tänkt vi behöver några sådana här hybrider fram till 2030 kanske, men sen blir det rent elektriskt. Nu får vi nog vara realistiska, kanske behöver de nu. Andra sidan 2030 också. Vi behöver en generation 2. Och då, för att göra det på ett smart sätt, kan vi inte göra det med Geely. Och då har vi den här bil vi har redan nu i Kina, XC70 är väl ett bra exempel. Något i den stilen är nog det man behöver. Ni kommer också göra så att säga, en västvariant och en östvariant av bilarna när det gäller mjukvara. Kan du utveckla det lite? Ja, det är därför att det finns krav i USA, alltså kinesiska komponenter och kinesisk mjukvara får en ta i bilar och säljer i USA, för att göra det väldigt enkelt och tydligt. Och Europa har liknande restriktioner också. Sen är det då helt olika miljöer. Om du gör självstyrande bilar, till exempel någon som kan köra i Shanghai, är det nog inte samma mjukvara som köra i Los Angeles. Så där är bara att inse, så är världen nu med en regionalisering, och då måste vi ha. För bilar i väst, då är det speciell mjukvara, speciella komponenter i beräkningsplattformen. Och i Kina behöver man ha en helt annan. Och det är också intressant för normala biltillverkare, då måste du utveckla det här för Kina från scratch. Och där har vi en enorm fördel att säga, men då tar vi det här Zeekr-systemet som Geely har utvecklat och egentligen använder i våra Volvo-bilar vi säljer i Kina. Och det är också ett exempel på en synergi. En stor sak händer på andra sidan årsskiftet här, då lanserar ni EX60. Varför är det så stor grej? Det är ju egentligen den elbil som kommer att gå in i det absolut största segmentet. Och jag vet inte vad det är för bokstav på det här, men det är XC60, det är lite mellanstora SUV. Det är en enorm marknad och där behöver vi en elbil. Det har vi inte haft än. Trots det är vi en väldigt bra marknadsandel i el. Men den här är alltså en verklig tillväxtprodukt. Och det viktiga med den är att med den kommer vi också för första gången kunna gå ut på marknaden med en elbil som är prissatt på samma nivå som en hybridbil, motsvarande specifikation. Och det tror jag är det stora faktorn som kommer att öka elbilsförsäljningen. För hittills har elbilar inte bara att de tar lång tid att ladda, de går inte lika långt, de har dessutom varit dyrare. Nu med den här bilen, då har vi en bil som kommer att gå lika långt som en bensinbil. Vi kommer att ladda den lika snabbt som du tankar den i princip. Och sen kommer den kosta lika mycket. Jag tror det kommer bli en game changer som vi säger. Och det här är bara början. Man tänker nu på bland annat den här SPA3-plattformen. Hur hänger den ihop med det ni kommer att göra framöver? Ja, det är ju den plattformen som den här EX60 är byggd på. Och det är ju också
Jag tror plattform är inte riktigt rätt. Det är en modulär arkitektur och den kan användas för mindre bilar men även större bilar. Så ska du göra en absolut optimal helt elektrisk bil, då har vi gjort grundinvesteringarna för att kunna bygga sådana. Så här tittar vi på ett EX60 batteripack. Så det här är alltså själva hjärtat i en elbil där all energi lagras och all energi hämtas från under körning. Det här batteripacket är utvecklat, konstruerat och tillverkat i Torslanda, Sverige. Det som är unikt med det här batteripacket är att det är ett fullständigt integrerat batteripack i bilen. Så det går inte att ta loss batteripacket från bilen utan det är samma del. Så det här är bokstavligt talat golvet där vi också sätter fast stolar och annat på. Sedan har vi integrerat kraftelektronik, batteristyrning, allt det här konstruerar vi själva i Göteborg. Vissa delar lådor gör vi med partners och framförallt gör vi all batteristyrning och vara själva också. Antalet artiklar vi använder, effektiviteten, antalet kilowattimmar på samma volym vi får ut. Alla de här checkpointsen är bättre än förra generationen. Så att hela elbilsutvecklingen har varit över de sista 5 åren en imponerande resa över både generation 1, 2 och 3 i batteriteknologi, batterikonstruktion, elmotorer, kraftelektronik. Vilket då kunderna kommer se inte bara fantastiska bilar med en attraktiv prislapp, men även i effektivitet, laddhastighet och hela spektrat. Det här är ett riktigt ingenjörsmästerverk skapat i Sverige. Från det ena till det andra, det är ju många som tänker lite kring aktien här, att det borde finnas fler aktier i rörelse helt enkelt, free float. Hur tänker du kring det? Ja, det är väl något som skulle kunna vara intressant, det kan jag förstå också. Men jag tror man får börja med, då måste du ju attrahera nya investerare. Och då måste du, tror jag, först ha ett bolag som har en bättre performance. Som också har en väldigt trovärdig strategi. Alltså svar på de här frågorna, vad vill ni göra för att bygga starkare Volvo? Har man det kommer vi få ett mer intresse. Då vill fler människor investera och då är det klart kan man ju titta på möjligheten att kunna öka free floaten, men jag tror idag är väl för tidigt att prata om det. Men ni har ändå sjösatt många saker, ni är på rätt väg så att säga enligt dig, eller hur? Ja, det tycker jag. Jag tycker kvartal 3 var ju väldigt bra. Det demonstrerar att vi ändå kan jobba med kostnadsbesparingar och vi får performance. Idag förhoppningsvis ska vi en ganska bra bild vad vi vill göra med bolaget lite mer på sikt. Och i januari kommer vi då presentera hur det här kommer att materialiseras i form av en väldigt bra elbil som jag är helt övertygad om kommer att bli väldigt attraktiv hos kunder. Du var ju även vd tidigare. Fanns det någonting som du, några lärdomar från den tiden som du tagit med dig nu som du haft väldigt stor nytta av? Ja, jag tror de som säger att de aldrig ångrar något eller inte lär sig något, det är något skumt. Utan jag skulle nog säga att man har lärt sig mycket och en sak som är väldigt viktig är att vara tydlig och vara övertygad om att hela ledningsgruppen är helt övertygad om att det är det här vi vill göra. Och det tycker jag att vi också, jag är väldigt nöjd idag när vi berättade den här historien, kände jag att alla på scenen berättade samma historia men från sin utgångspunkt. Precis. Hur länge är du kvar som vd förresten? Jag har inte tänkt till, vad var det? Jag sa 2 år när jag gick in i april så är det långt till, vad blir det? April 27 blir det då, det tar till.